Oj, oj, oj! Är vi tillbaka i Lucky Islands, bara tro! Ah! Oh, jäklar vad mörkt det blev! Härliga tider! Här ska vi ha kul! Vi fick några jäkla leather boots. Här har vi superleather... Oh, supermat! Gud vad mörkt det är! Det var inte alls meningen. Jag trodde det skulle vara mycket ljusare. Jag har tagit ett kit som är potion of healing. Så jag tänkte att det här blir bra. Jag ska jag ska överleva idag, tänkte jag. Oh, jäklar! Vad fick vi för någonting? Vi fick en explosive bow! Nej, men herregud vad bra! Och vi ska väl ta och göra lite mat och öppna Lucky Block. Och sen ska vi öppna det här dumma... vad händer här då? Men vad va? Bambu och socker. Fick jag luck? Jag vet inte vad det innebar. Jag ska öppna upp här i alla fall. Här inne finns det godsaker, ser ni. Soul sand har vi tydligen där. Kan jag komma in här kanske? Där, så. Där. Vi vill ha en pickaxe! Så vi kan ta det blocket. Vi vill ha en pickaxe, en kista. Guld boots. Är det bättre än det jag har? En armor. Nej, men det ser coolare ut. Fast jag har ju soul speed där i och för sig. Så vi behåller soul speeden. Och vi fick swapper. Swaps a segment of the world with another. Ja, det är coolt. Det ska vi testa. Byter ut hela världen i Lucky Island. Kommer den här videon heta. Vad fick? Kommer den där uppe eller? Vad fick jag? Jag fick en lightning wand. Ja, men då så. Då har vi vårt på det torra, ser du. Sätter ut dem här. Och sen köttar vi på. Vi fick... de där är bra att gå på. Det är perfekt. Så jäkla bra block att gå på. De suttar vi ut, tror jag. Ska vi ta lite trä, eller? Vi tar ett trä. Ta ett trä. Sjuk i halsen, tror jag. Jag har varit det ett tag nu. Vaknade upp idag med jättemycket slem. Jag fick inte upp det. Intressant för er att veta, va? Jättekul att veta. Jag gör en sån och sen gör vi inget mer. Men nu går vi! Så det här är ju potion feeling, precis. Det är ingen splash potion. Vi ska typ... Kan vi panga den där? Nu spränger sönder den här skit. Kan jag swappa den här förresten? Ja. Oh. Vi ska se vad som händer. Åh, oh, jäklar! Han bara... Swappar jag den här nu? Ah, jag trycker här kanske. Haha! Jag swappar hela världen! Kan jag swappa hans... om det finns någon lucky blocks kanske? Där! Vi swappar den där. Sköp! Där! Nice! Åh oh, nej, du kommer ju hit! Jag hörde dig! Jag hörde dig, din lilla skit! Åh, du! Va? Fick jag dig? What? Jesus! Jesus, my Jesus! Aj då! Du ska inte skjuta på mig! Hassen i... Fan, jag hade ju mitt på det torra där. Jag hade ju... Jättemycket fina lucky blocks. Ja, det är bara på att det igen sen är. Kör samma igen. Jag vill prova det här med potionen. För att jag tror att det kan vara jäkligt bra. Åh, healing potion. När man börjar slåss. Men där... där vill vi slå på. Jag vet inte hur det ska gå till, men... Kanske jag kan få ett svärd här. Nej, jag fick äckliga jävla... Alltså, brinner jag också. Jag får ta potion redan nu, tror jag. God damn, där! Titta! Iron leggings. Vi lyckades, hörni! Aj! Jag är ledsen i ögat när det händer. Och så... mat! Ibland gör jag sådana ljud så jag inte vet hur jag låter. Det är jättekonstigt. Gör ni också så? Ni gör en massa ljud och så vet ni inte att ni låter eller varför ni låter. Skeleton och chicken har vi, men vi tar de här först. Tack så mycket. Det var jättebra mat. Åh! Fan vad bra byggblock. Vart ska jag gå där? Jag tar de här och sen går jag över till mitten där. Åh, kista. Sprängs den? Ja, det är en sprängkista. Vi tar den lite på håll. Va? Det var ingenting i den, nej. Just det. Jag trodde man skulle öppna dem ändå. Rock, paper, scissors. Paper! Jag vann! Jag fick ett guldäpple! Och nu brinner allting igen. Precis. Nu fick jag en flashback till förra videon här. Jag var på exakt samma värld. Och så brann allting upp. Och så... Så gick det bra. Vi bygger oss över här. Med crafting tables. Det är inte bra. Jag har ingen vapen. Kan vi... Ta ett skelett här kanske? Så ja. Nej men du har ju strykt diamantsvärd! Hörru! Ja, men varför inte spela exakt samma karta igen, tänkte spelet nu. Och det tycker jag vi ska göra. Vad kul vi ska ha det. Jag tycker ändå det är en ganska bra idé det här med potions. När man väl
alltså kan få igång det. Jag ska nog sätta den i offhand tror jag. Så att då har jag de här precis där. I min lilla offhand. Så då kan jag alltid dricka lite dricka när jag är törstig. Nej men du! Jag vill inte ha dig där! Nej men inte dig heller. Jag vill inte ha något av er här. Det här... Ah! Jag tycker inte om... Nej men hör du! Oh, jäklar vad det var grejer. Och jag fick TNT i den där. Med en liten spak. Då kanske vi kan spränga upp den här jäken. Om vi sätter ut den sån där och sen tänder eld på skiten. Nej! Oh, hej då! Hej då! Var det bra? Så! Dog du? Ja, det gjorde du! Och sen ner igen då. Ah, skönt. Man borde inte ta någon skada när man hamnar på hay bales, tycker man. För det är ju så det borde vara. Nu tar vi och öppnar upp dem där också. Det går inget bra idag, hörni! Alltså, Jesus vad det går dåligt för mig. Jag får ingen vapen alls. Så det enda sättet man kan få vapen på det är ju om man... men hörde du, kan du snälla inte? Tack. Du. Jag ska... Ta mig fan. Jag är så här. Ah! Wow! Jag ska bara gå in här! Jag ska bara gå in i muren! Ditt lilla as! Okej. En ny bana i alla fall, så det här var ju nice. Så, offhand och går in här. Ta lite lucky blocks. Nej! Unlucky blocks. Ja, men varför inte den här banan igen? Perfekt. Ska vi satsa på att typ springa över direkt kanske? Skit i alla lucky blocks. Vi hoppar in till första bästa jäkla plattform och så mördar vi alla. Men jag står fast med mina potions. Okidoki. Let's go. Så, nu sa jag att jag inte skulle göra så här, men nu gör jag så i alla fall. Jag gör så här, så vi tar de här, bygger oss över och sen lever jag lyckliga mina dagar. Så, glowberries, jättegott. Och sten, jättegott. Vi tar den här. Och sen går vi över. Nu går vi över. Så, det här blir jättebra. Woho! Så, tar vi den. Och sen, aj då! Vet jag inte vad det är i den här. Blå. Vad brukar det vara i dem? Är det lucky skor? Oh, vad gör de här skorna? Blast protection och protection. Ja, det var ju bra. Och så fick vi en elevator, tatis och en... Ah, grappling hook. Nice. Här blir det nog bra. Nu ska vi hålla koll på hela skiten här. Så, två stycken farmar! Jag älskar farmar, har jag sagt det? Ja, det har jag gjort. Nej. Nu fick vi i alla fall en yxa, så det var ju riktigt nice. Och här var det en chestplate. Okej, så blå är typ någon armor-grej. Då har jag lärt mig det. Jag kan inte det här spelet längre. Hörrni, jag kan inte det. Och där fick jag en... fire sword! No way, Jose! No way! Jag ska ta lite trä. Och sen ska jag bygga mig över. Och sen så ska vi titta om jag kan mörda den där. Kan man högklicka med den där? Ja, precis. Och sköp. You never saw me coming. Wow, ba, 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 ba. Åh nej, jag måste dricka! Jag måste dricka! Vad håller du på med? Okej, jag vet inte. Han slog mig inte. Okej, var ska jag? Det kommer alltid någon annan när man har nyss har mördat någon, känns det som. För då har man allas ögon på sig. Här ska jag upp! Jajamän, så här gör man. Exakt så här gör man. Fan bra det gick. Så, och sen kan vi grappla härifrån. Ja, jag ska se. Protection 3 och protection 2. Oj, fast det här var fire damage on hits. Ja, precis. Den som slår mig får fire damage. Fan vad nice. Protection 2. Och sen protection 3. Fast det här är blast protection, så det är nice. Det vill vi ha. Vi vill verkligen ha dem. Protection 3. Rätt nice armor ändå. Så det här får bli bra. Nu är jag redo. Fit for fight! Men man kan inte hoppa igenom här va? Nej, jag får klättra ner. Eller kan jag grappling hooka? Kan jag grappling hooka över dit? Push to pull. Ska vi se, vi går ner här. Och sen... Jäklar! Här var det fight! Ska bränna upp er allihopa! Ska ta dig först med... Oh, jävlar vad snabb du var. Så plockar jag upp grejerna här istället. Jättefullt inventoriet. Shulker sword. Fan vad nice. Och en vanlig pilbåge. Det är ju skit. Ah! Oj, satfläsk!
Satfläsksbulle. Då! Ja, det får vara allt för idag. Jag orkar inte mer. Tack så mycket för att ni kom och kika på den här videon. Tack. Vi hörs en annan gång. Bli med Lucky Islands en annan gång. Och imorgon kommer något annat. Hej då!